Hej, jag heter Daniel Belge. Jag är helt blind och 39 år. Jag bor i Jönköping och idag var första gången som jag testade på klättring. Klättersal. Väggarna är fulla av grepp i olika färger. Daniel, mörkt snaggat hår, kort mörkt skägg, blå t-shirt, svarta träningsbyxor, sätter på sig klätterskor och sele som går runt lår och midja. En tränare kontrollerar att allt sitter som det ska. En lina går från selen upp i taket och tillbaka ner. Daniel klättrar smidigt upp för väggen till toppen. Det märkliga är att även om jag visste och att man var helt säker i säkerhetsselen så spelade det liksom ingen roll. Man fick ett adrenalinpåslag ändå. Det svåraste med att inte se någonting är just att du inte kan liksom leta efter ett bra grepp. Du vet inte. Jag förstod det som att de som såg kunde ju orientera sig efter färg på greppen. Men det hade jag ju ingen aning om. Jag fick ju ta tag i första bästa grepp som jag lyckades hitta liksom och hoppas. Och var den inte tillräckligt bra då var det bara att släppa och leta vidare. Men det var ju väldigt roligt och väldigt kul och liksom ett sätt att utmana sig själv som är, tycker jag, otroligt underbart att få uppleva. Jag tycker man ska testa klättring därför att det kräver både styrka, intelligens, tankeverksamhet och kondition. Och för att man också utmanar sitt mod. Liksom hur modig man är, för att det spelar ingen roll att man vet att man är säker i linan. Man måste ändå sätta sitt mod på prov. Till den som inte, jag skulle vilja säga till alla som inte har testat på så mycket eller har testat på lite, att liksom pröva allt innan man bestämmer sig för hur det ska vara. Jag tycker man ska pröva allt. Man ska se livet som olika maträtter. Man ska smaka på allt för att få uppleva så stor bredd som möjligt. Helt enkelt. Det berikas man bara av. Ju mer man provar, ju mer man testar på, ju rikare blir man som människa. Parami i vita bokstäver. Av Parasport Sverige. Blå bakgrund, gula prickar.